Jag har frågat alla DJs här och jag vill ju självklart fråga dig också. Om du har en skämslåt. Alla har ju en sån här låt som man har växt upp med som man tycker är lite pinsam. Min är Martin med Yeah Yeah Wow Wow. Spelar den fortfarande på förkröken. Vilken är din skämslåt? Alltså det är så pinsamt att jag håller på att dö. Min absolut första skiva jag köpte någonsin, det var Nordman, för jag älskar Vannan. Det var min absolut liksom top notch låt just där. Jag stod och diggade den över allt annat. Håller den fortfarande? Det är klart. Det är klart, vad annars? Du har ju nått en del framgångar nu. Men om vi tänker in i framtiden, så där 5 år in i framtiden. Hur hoppas du att livet ser ut? Alltså jag hoppas framförallt för att kunna breaka ganska snart i USA. Och då känner jag väl att resten av världen också följer på, för det är ofta så. Och det är väl det jag strävar efter hårdast just nu, att kunna slå igenom bättre just i USA och göra fler resor där. Det låter som ett bra mål tycker jag. Som DJ eller i alla yrken så blir man ju lite yrkesskadad. Så när du går ut och festar, kan du slappna av? Eller tänker du bara på DJn och alla fel han gör? Alltså det första jag gör när jag kommer in på en klubb, det är naturligtvis bara att lyssna. Och sen sätter jag honom i en kategori. Och sen kan jag bara blåsa av helt och hållet. Sen bryr jag mig inte längre, för då vet jag ungefär liksom. Har du någon gång varit ute och känt att du behöver hoppa upp i DJ-båset och styra upp allting? Får man lov att säga efter några järn? Man får säga det, vi behöver inte upprepa det, det är bara mellan oss. Du har ju sett, du har ju kommit nu här precis och du har åkt förbi alla människor. Vad tror du om ikväll? Alltså det är helt sjukt, måste jag säga. Jag vill tacka The Voice som ger mig denna möjlighet att kunna spela här. Det är verkligen grymt alltså. Som publik det verkar vara och alla verkar laddade. Det är verkligen helt underbart. Vad tycker du om de andra DJ-akterna? Vi har ju Naus och Basto här. Är du ett fan eller hur ligger det till där? Är det konkurrens kanske? Nej, jag ser inte det som det är. Man lyssnar in andra artister också. Hittar saker och ting som de gör bra och försöker ta in det själv också. Man är aldrig perfekt liksom. Och man kan alltid utveckla sina egna grejer, så är det. Det är en sak jag har lärt mig här ikväll, det är att ni DJs är väldigt, väldigt ödmjuka. Lite tråkigt, men ändå ganska, ganska fint. Vi är inga riktiga rockstars, vi är en ny generation som är pussis egentligen. Skulle du kanske vilja göra ett samarbete med någon av dem? Varför inte i framtiden, vem vet? Var framtiden är på väg? Jag styr kontakten sen, det är inga problem. Kommer vi på efterfesten? Absolut, det är klart. Bra, då ses vi där.